Varmt välkomna till denna panel här i Almedalen som fokuserar på demokratispaning i Mellanöstern. Och för att diskutera denna utmanande fråga har vi en enastående panel, måste jag säga, med Sveriges ledande Mellanösternexperter som kom, kommer att presentera sina demokratispaningar här. Vi har Cecilia Uden, Sveriges Radios Mellanöstern-korrespondens. Vi har Isabelle Schierenbeck, professor i statsvetenskap vid Göteborgs universitet, Robert Rydberg, kabinettssekreterare vid Utrikesdepartementet och Rouzbeh Parsi som är programchef för MENA, Utrikespolitiska institutet i Stockholm. Vi skulle också ha haft Dalia Abdelhadi från CMS, Centrum för Mellanösternstudier, men som tyvärr fick förhinder med kort varsel. Däremot så har hon idag publicerat en artikel om politisk aktivism i Mellanöstern och vilken betydelse och kopplingar det har till Europa också. Så den kan ni läsa på aktuella frågor i Sydsvenskan om ni har möjlighet med det. Ni kommer också få möjlighet att ställa frågor till panelen i slutet av samtalet. Mitt namn är Karin Aggestam och jag är professor i statsvetenskap och föreståndare för Centrum för Mellanösternstudier vid Lunds universitet. Och jag tror många av er som är här idag minns och kommer ihåg eh, den arabiska våren med start eh, 2010 där vi såg omfattande eh, spridning av fredliga och, mm. och prodemokratiska protester med krav på demokratisering, mänskliga rättigheter, bättre levnadsvillkor i regionen och mycket av Utlösande faktorer till detta handlade ju faktiskt om den höga arbetslösheten som finns i denna regionen, den omfattande politiska korruptionen och den extrema politiska, ekonomiska och sociala ojämlikhet som Mellanöstern präglas av. Men även av höga matpriser och det tror jag vi kommer få höra mer om här, inte minst med tanke på den ryska i invasionen av Ukraina och hur hårt den har drabbat eh, Mellanöstern. Ehm, den spred ju sig som sagt väldigt snabbt och det fanns ju väldigt stora förhoppningar, inte minst från omvärlden, att vi skulle se en demokratisk konsolidering. Men istället vad vi sen fick se var tvärtom en konsolidering av auktoritära styren, av auktoritära ledare. Inbördeskrig och kollapsande stater. Så det är ju inte helt enkelt det här att hitta de här positiva tecknen, från eh, i denna region. Samtidigt så kanske vi behöver rikta blicken åt andra platser, andra grupper, andra människor för att se vad som händer och kommer hända kanske framgent. Naturligtvis har vi också eh, utmaningar när det gäller coronan eh, där flera auktoritära ledare har nyttjat eh, de här restriktionerna som har inför och mer eller mindre permanenterat undantagslagar. Allt det här är ju naturligtvis hinder för demokratiska processer. Så vad man brukar ofta beskriva i Mellanöstern, det är att vi har någon typ av autokratisk paradox kan man säga, det vill säga att det finns ett väldigt omfattande missnöje bland de största grupperna i Mellanöstern. Samtidigt väldigt svårt att skapa sociala politiska allianser för demokratisk förändring. Mm. Så det är detta här vi kommer att diskutera i denna panel under en timmes tid. Och först ut här med en demokratisk spaning är Cecilia Uden som har sin bas i Kairo som under årtionden följt denna region mycket nära. Jag tror många av oss hör var och varannan dag dina mycket intressanta inslag i Sveriges Radio och hur du förmedlar just de här vardagliga och, och, och ofta skulle jag vilja säga alternativa och kanske också de andra perspektiven av marginaliserade grupper som vi inte alltid hör om. Och det tror jag är väldigt viktigt att man ser. Så att det blir väldigt intressant att se vad du ser som de signifikanta tecknen på politiska förändringar som potentiellt kan vara frön till en demokratisk utveckling. Ordet är ditt. Ja, det blir snarare en ospaning kanske, eh, för det finns inte så många tecken på demokrati. Men jag tänker ofta på... För drygt 20 år sedan var jag korrespondent i USA och jag minns ett tal som Bill Clinton höll när han sa... Idag lever fler människor än någonsin tidigare i historien under styren som de själva har valt. Och det här är bara drygt 20 år sedan. Eh, idag ser det väldigt annorlunda ut. Idag, eh, så Enligt Economists demokrati, eh, diagram, så är det bara 7 av jordens befolkning som lever i verkliga demokratier. Och Det är oerhört skrämmande. Eh, ni har säkert sett Chaplins film Diktatorn. Jag brukar citera den eh, där Chaplin, som Hitler, håller sitt stora tal och säger Democracy stonk. Freedom of expression is odious. Uh, freedom is objectionable. Och det finns ju väldigt många som faktiskt tycker så, till och med säger så. Putin på uh, ett uh, G20-möte för bara tre år sedan sa att liberalismen har spelat ut sin roll och det är också många ledare, inte bara i uh, östvärlden, så att säga, utan också i västvärlden som har insett det orealistiska i liberalismen. I Mellanöstern är alla länder utom Israel i den röda skalan på en sån här demokrati, ett demokratidiagram. Alla utom två som befinner sig i mitten som hybrider, men alla andra är odemokratiska. Och det här är ju ingen jättestor förändring men, eh, om man jämför med för 20 år sedan Men eftersom det fanns så stora förhoppningar under den arabiska våren så är bakslaget desto starkare och repressionen ännu starkare eftersom många ledare har bestämt sig för att eh, aldrig mer låta eh, flodvågen eh, igenom muren. Och, eh, jag ska bara nämna några konkreta exempel, eftersom jag bor i Egypten. och I förrgår dömdes en ung forskare till tre års fängelse. Och det här är en kille som jag har intervjuat. Eh, jag intervjuade honom för att han är ateist. Och eh, Aktiv ateist. Han växte upp som troende, bodde med sina föräldrar i Saudiarabien och sen kom han tillbaka till Egypten och blev så småningom ateist och eh, skyltar med det. Han fick ett stipendium att eh, forska i... Eh, eller han eh, håller på med sin doktorsavhandling i Österrike. Och Där har han varit i ett par år, kom tillbaka för att hälsa på sina föräldrar i Egypten och greps eh, på flygplatsen och förhördes om sin forskning. Han forskar nämligen kring, eh, om abortfrågor. Och han har suttit redan i fängelse i ett och ett halvt år och nu i måndag så dömdes han för spridandet av falska nyheter. Och det här begreppet, spridande av falska nyheter, det hör vi i Ryssland det hör vi i Mellanöstern dagligen. Eh, olika unga aktivister som döms för, eh, och äldre aktivister som döms för att de har spridit eh, falska nyheter. Eh, det finns en annan aktivist som eh, heter Alla Abdel-Fattah som eh, är relativt känd i västvärlden också. Det är inte den första Ahmed som jag berättade om men Alla Abdel-Fattah eh, är så känd så att eh, 35 parlamentariker i Storbritannien uppvaktade den egyptiske utrikesministern när han var på besök för att få den här aktivisten frigiven. Och han har tillbringat i stort sett de senaste tio åren i fängelse ända sedan han kom tillbaka till Egypten för att delta i upproret i den arabiska våren. Situationen är fruktansvärt dyster, och det många unga människor i Mellanöstern är särskilt upprörda över är att vi i Europa och i USA inte längre ställer dessa regimer eh, till svars och inte utövar tillräckligt starka påtryckningar på eh, regimer som har gått baklänges och som har blivit mer repressiva än de var eh, under den arabiska våren. Och där finns ju väldigt många konkreta exempel. Det som nu på senare tid särskilt diskuteras är att Joe Biden ska göra en Mellanösternresa nu i juli, alltså USAs president, och kommer då att besöka Saudiarabien. Under valkampanjen 2019 så sa Biden om Saudiarabien We are going to make them the pariah that they are. Det här var under valdebatten 2019. Nu reser han till Saudiarabien. Han kommer att träffa kronprins Mohammed bin Salman som Biden och CIA och State Department med stor eller med, med, med go, på goda grunder tror låg bakom mordet på journalisten Jamal Khashoggi i styckmordet på Jamal Khashoggi i Istanbul. Och det här är bara ett exempel bland många på hur realpolitik tar över och principer får stå tillbaka, vilket många demokratiaktivister är oerhört upprörda över och besvikna över för att de känner inte att de får det stöd de skulle behöva från västvärlden mot dessa eh, stater. Om jag ska spana lite när det gäller demokratiyttranden så, eh, så är de oerhört få, och det är nästan omöjligt att göra någonting, att vara aktivist idag i något land i Mellanöstern. Till och med Tunisien har gått baklänges, det som var det stora hoppet. Men det som ändå sker är satir här och där. Där den är till synes ofarlig. Jag tänker till exempel tillbaka flera nästan ett decennium till den Eh, arabiska våren och i Syrien, när alla aktivister som gav sig ut för att demonstrera blev gripna eller till och med skjutna. Då var det några unga tjejer, framför allt, som eh, hade spelat in demonstrationsljud och placerat ut högtalare med det här demonstrationsljudet i soptunnor över hela stan i Damaskus. Så att Plötsligt så var de fjärrstyrda, så plötsligt så hördes dånande demonstrationsljud ur soptunnor. Och sen filmade de hur säkerhetspolisen sprang omkring och letade efter de här demonstrationerna. Och såna saker kan man fortfarande göra. Just nu i Egypten, sen två dagar tillbaka, så pågår en, någon sorts kampanj, väldigt besynnerlig, på sociala medier som också har gjort att säkerhetstjänsten jagar källan. Och det är att en person för två dagar sen skrev I am the real Batman. Och det här ledde till att 20 000 andra skrev nej, det är jag som är The Real Batman. Och det bildas en Facebookgrupp som genast fick 20 000 medlemmar och 40 000 följare och så har man utlyst en battle i Cairo-förorten Cairo Helwan till den 14 augusti, eller 13 augusti kanske det var, där man ska utse The Real Batman. Och Det här är ju nonsens. Det, eh, det här har någon gjort på skoj. Men det har gjort att säkerhetstjänsten jagar dessa personer och försöker hitta dem på sociala medier. Vem är det som har startat den här rörelsen? Vilket också visar hur pass nervös säkerhetstjänsten är för varje form av eh, underlig eh, mobilisering eller eh, rörelse i samhället. Och jag tror att det är just såna här aparta, konstiga saker som, kommer att, som vi kommer att kunna se när vi demokratispanar. Tack ska du ha, Cecilia. Oerhört intressant och spännande flera trådar att plocka upp här också tror jag säkert. Nu ska vi höra Isabells spaning här som är expert på israelisk politik bland annat, men har också studerat demokratiprocesser och inte minst det civila samhället i, i Mellanöstern och de utmaningar som vi kan se här. Vad säger din forskning om detta? Vilka faktorer har du identifierat som signifikanta? Tack för frågan. Jag tänker gå in på detta lite kort, men jag ser en annan spaning som leder mig i en annan riktning. Jag tänkte lite att Cecilia skulle, nu när jag hörde att du skulle börja, skulle just peka på den här stora förändringen, eller förhoppningen som var arabiska våren och sen förtvivlan över att det har blivit allt mer auktoritärt och repressivt, och nu även i Tunisien, Turkiet. Och, så vidare. och där man också ser ändå att det hela tiden parallellt Vi har varit och är sociala rörelser, bland annat i Irak, i, i Libanon, av unga människor framför allt som försöker hela tiden eh, protestera eh, och få till någon form av förändring. Men när det faktiskt är de demokratiska institutionerna som hindrar dem. Och det är ju detta som är lite av paradoxen i de här länderna, att vi har i Libanon till exempel ett, ett demokratiska institutioner på plats. Men på grund av att samhällsstruktur och de sex, socioekonomiska eh, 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 skiljelinjerna ser ut som de gör och den etniska sammansättningen ser ut som det gör, så är det liksom omöjligt för att få igenom en förändring via de demokratiska institutionerna. Och det, det tycker jag är ett av de stora problemen i Mellanöstern, att röstar man till exempel etniskt lägger man sin röst på den grupp man tillhör och inte på de frågor som man vill driva, så blir det väldigt eh, eh, inflexibla och statiska system. Liksom. Och det är svårt att till, få till stånd de här, att de här eh, liksom sociala rörelserna och protester som för sig går ute på gatorna, du är du inne på satir och så vidare, att det liksom ska kunna ta sig igenom de här demokratiska institutionerna och få någon förändring uppe på, på, på politisk nivå. Det är oerhört svårt och det, det ser jag som en av de absolut största utmaningarna. Men jag tänkte spana i riktning eh, eh, mot eh, Abrahamavtalen. För att eh, jag tyck, det är klart att det inte är en tecken på en demokratisering och vi vet inte heller om Abrahamavtalen kommer att leda till någon betydande liberalisering i regionen. Men de här avtalen, det här avtalet som slöts då mellan Israel och Bahrain, Marocko, Förenade Arabemiraten och Sudan för lite mer än ett år sedan och som sedan följdes upp med Negev Summit för, för ungefär ett år senare, som nu har blivit, ska vara ett återkommande toppmöte och där anslöt sig också Egyptens utrikesminister på Negev Summit till den här. Det tror Ja, oh, ja. Oh, oh. uh. För mig är detta något otroligt intressant att följa i regionen, för jag tror inte bara det handlar om geopolitik. Jag tror inte bara det handlar om att man ska samarbeta vill samarbeta inom försvar eller ekonomi. Det har man dessutom gjort över väldigt lång tid, bland annat mellan Israel och Förenade Arabemiraten. Jag tror att man ska se detta som en mycket större regional förändring, eventuellt, eh, som handlar eh, dels om att man är öppen helt plötsligt med att de här samarbetena sker. Eh, men man riktar också blicken hela tiden mot Saudiarabien. Kommer de att ansluta sig till detta? Och Jag tror inte man bara ska se det som geopolitik. Jag tror inte bara det handlar om att man förenas i sitt, sitt, sitt motstånd mot Iran. Utan jag tror att det finns en, en tydlig rörelse i den här röda havsregionen nu som handlar om att man faktiskt börjar bygga en region som hittar en egen röst i det internationella politiska samtalet. Jag tycker det har blivit tydligt, inte minst när det gäller Ukraina. Här har vi en rad stater i Mellanöstern som har, som har balanserat i stort sett samtliga, förutom Syrien möjligtvis, balanserat mellan Ryssland och Ukraina. Liksom. Och, och att det här samarbetet, så den här nya regionalpolitiken, att det eventuellt då skulle, man kunna tänka sig, skulle kunna sippra över till att bli någon typ av, alltså, till exempel, jag kom precis hem från Israel för tre dagar sedan och har varit en, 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 på en längre jobbresa. och Det som var tydligt för mig där och när jag tänkte på att jag skulle hit, det var just det att det, det som framkom i mina samtal med allt från taxichaufförer till vänner till kollegor var att många, ha, de hade berättelser kring abraham faktiskt. Taxichauffören, han har varit i Marocko, skulle andra gången dit nu. Med hela släkten flyger de till Marocko, en marockansk bakgrund hade den här, den här judiska personen. Då. Mina kollegor sa att ja, men nästa gång du kommer nästa sommar, du kommer då kommer det vara ett seminarieserie här. Och då, det är den vanliga vi brukar ha, men nu kommer det tre forskare från Förenade Arabemiraten med som kommer att vara med. Eh, så att, och, och turismen då. Alltså man ser, det imponerande reklamkampanjer i mina kollegors och vänners e-mail eh, e eh, och, och så här om att åk till Förenade arabemiraten på hebreiska till och med och vice versa. Så jag tycker det är intressant att fundera kring det. Vad innebär detta? För här det är ju inte en tillfällighet heller att de heter Abraham-avtalen, utan här är ju, de pratar om det här med religionsfrihet, att man ska eh, respektera olika, alltså, i den här avtalstexten. Jag tror att det finns någonting historiskt, kulturellt identitetsskapande som pågår här, eh, som bryter upp den här låsningen i Mellanöstern som har handlat om Israel och de andra staterna och där den stora förloraren naturligtvis är palestinierna. För ingen pratar något alls längre om Israel-Palestina-frågan eller palestiniernas situation. Så det var lite min spaning, att, att, att uh, hålla koll på regionen. Vad händer i Tack ska du ha, Isabel. Det var ju intressant också, en positiv take där också, i alla fall en ident liksom ett identifikation med ett något frö här som kan växa kanske till någonting större får vi hoppas. Men det finns ju många aspekter Robert Rydberg, omfattande lång erfarenhet från regionen och har ju en unik utblick här från, eh, både som eh, ambassadör till Israel och som eh, chef för MENA på utrikesdepartementet och nu som kabinettssekreterare mitt uppe i alla svåra, tuffa förhandlingar. Eh, vad ser du för mm. möjligheter och hinder här i utvecklingen? Och inte minst också till frågan lite kanske kring det internationella samfundet, kanske en reflektion kring det. Vad kan vi, hur kan dessa krafter som vi eventuellt ser, hur kan dessa stödjas? Tack så mycket. Jätteroligt att vara här. Jag var som sagt MENA-chef på eh, UD mellan 2007 och 2015. Jag hade möjlighet att vara med i centrets styrelse under de här åren också och hade möjlighet, förstås, att se land efter land där den så kallade eh, arabiska våren eh, inträffade. Vi aktade oss eh, ganska mycket, i alla fall, på departementet då för att använda just termen eh, arabisk eh, vår. Dels därför att vi såg ju att det var Även om vi såg liknande saker hända i flera olika länder så var det mycket olika nationell bakgrund. Anledning till att det hände. Eh, kände också viss tveksamhet inför det här ordet vår därför att vi, eh, och det har ju tyvärr visat sig vara eh, korrekt var ganska osäkra på vad som skulle komma eh, efter. Eh, det har inte kommit en eh, sommar. Eh, det har på de allra, allra flesta eh, områden gått, tyvärr, eh, bakåt. Eh, anmärkningsvärt nog, kanske paradoxalt nog det har gått mest tillbaks i ett antal av de länder där vi såg en hyfsat hoppfull utveckling för tio år sedan. Det har inte gått så mycket tillbaks. Det har stampat och stått still. Till och med något litet, litet steg i rätt riktning i ett antal av de mycket auktoritära, dynastiska, monarkistiska länderna som vi vi inte hade några som helst förhoppningar eh, om då. Men, men överlag en utveckling som har gått i fel riktning. Krympande utrymme för eh, civilsamhället, som Cecilia eh, lyfter fram. Det har inte byggts några demokratiska eh, institutioner. Vi har sett på de platser där man genomför val så har antalet kandidater hela tiden minskat och deltagandet i, i valen. Eh, också, vilket ju återspeglar ett, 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 ett eh, fundamentalt brist på folkligt förtroende eh, för det systemet. Vi har också sett, vilket är, är, är allvarligt eh, att detta har skett parallellt med att vi idag har eh, fler människor i MENA-regionen som lever i absolut eh, fattigdom. Vi har sett en pandemi som slog mycket hårt i den här regionen. Vi har sett att klimateffekterna är större än i andra delar av världen. Och vi har, tror jag, också att räkna med att Rysslands invasion uh, av uh, Ukraina kommer att på mer än ett sätt uh, påverka de här länderna, den här uh, uh, regionen. Det påverkar det uh, naturligtvis uh, genom uh, livsmedelspriserna. Uh, Priset på gödningsmedel och andra viktiga uh, produkter drabbar hårt ett, ett, ett antal uh, länder. Några länder, de som har tur att vara exportörer av fossila bränslen, de gynnas ekonomiskt och, som Cecilia sa, också politiskt. Jag tror en annan viktig faktor också som kommer att påverka den här regionen. Den internationella uppmärksamheten. Möjligheten att ge stöd ekonomiskt också. Det är krig som rasar i Europa, återuppbyggnaden en, en dag av uh, Ukraina kommer att sluka gigantiska uh, uh, resurser som vare sig vi vill det eller inte kommer att påverka vår och andras uh, uh, möjligheter att investera och uh, ge stöd. Bland annat i, i, i då EUs, uh, EUs södra, uh, södra grannskap. Uh, i denna, denna dystra eh, utveckling, eh, tycker jag, demokratiskt, ekonomiskt eh, och politiskt, eh, vad kan vi se, eh, se framför oss? Eh, vi ser kanske eh, ingredienser till en, eh, en ny eh, explosion av Ungefär det slag som vi hade för drygt tio år sedan. Men det finns också argument som eh, talar för att vi inte kommer att se eh, en sån eh, utveckling. Det faktum att människor såg att folkliga, eh, folklig mobilisering, folkliga eh, upprop faktiskt inte eh, ledde till den eh, resultat som man eh, hoppades på. Möjligen är också fortsatt Syrien-faktorn eh, eh, viktig där. Skräcken att se en upprepning i det egna eh, landet av den eh, tragik som drabbade eh, de länderna. Ett annat möjligt eh, eh, utfall, möjligt resultat, är eh, massmigration. Eh, opinionsundersökningar säger att Hälften av alla mellan 18 och 24 år, menar regionen, vill flytta till Europa. Det räcker att en liten del av dem faktiskt lyckas med det för att det kommer att få mycket stora konsekvenser. Vad kan vi då göra? Rospe och jag hade, hade i ett annat sammanhang igår en diskussion om, äh, om sådant. Och Jag ska innan Rospe säger emot mig äh, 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 säga att vi ska vara äh, modesta och äh, realistiska. Äh, och konstatera att visst kan vi eh, göra eh, något, eh, men vi kan inte i grunden eh, förändra en eh, region. Det måste regionen faktiskt eh, själv eh, ta ansvaret eh, för att göra. Men som EU måste vi eh, fortsätta, är jag övertygad om, det eh, partnerskap Eh, som vi har med eh, de facto nio länder eh, i Mellanöstern och eh, Nordafrika. Ett partnerskap som är bra och viktigt därför att den vilar på eh, tre, minst tre eh, väsentliga eh, ben. Det handlar om värderingar, det handlar om eh, mänskliga rättigheter, eh, samhällsstyrning eh, och så vidare. Det handlar också eh, om ekonomisk utveckling, tillväxt, sysselsättning. Och det har ett starkt grönt eh, element. Investeringar i grön eh, tillväxt som jag tror faktiskt på sikt också är en eh, möjlighet. En sysselsättningsskapande möjlighet, en potentiell konkurrensfördel för den här regionen. Och vi ska fortsätta både som EU och som Sverige att intressera oss och att tala med regionen. Roligt att se Charlotta äh, här, äh, längst fram, då, chef för det nystartade Iaman äh, svenska äh, Svenska dialoginstitutet. Äh, Låt oss inte äh, tappa bort äh, de möjligheter som finns och den trovärdighet som vi ändå har, åtminstone som samtalspartner. Äh, för så många av länderna i den här regionen. Tack ska du ha Robert. Uh, det var ju intressant det här tyckte jag med den gröna ekonomin och eventuellt ett frö där också. Vi kan faktiskt se det ganska konkret skulle jag vilja säga i Marocko och vad som händer där med deras stora solparker. Mm. Så man kan vända ökenspridning och, och mycket sol och brist på vatten till något nytt också. Så det är ju intressant på sikt. Rosberg, du har Äran och möjligheten nu att både replikera och summera delvis innan vi också samtidigt vill passa på att öppna upp för några frågor så att eh, innan vi avslutar för dagen. Så Rosberg, du är ju expert här på både Iran, och Gulfstat, när Du jobbar med detta inom EUs eh, policyinstitut i Paris under lång tid och nu vid utrikespolitiska institutet. Och du står med två ben, både inom akademin och i policyvärlden. Och det är ju intressant. Så vad är dina perspektiv här? Ja, jag ska försöka. Det är tacksamt att vara sist ändå i det Reagera lite grann. Så här, jag tycker att för att vi ska förstå vad som är möjligt nu så måste vi också titta på vad som inte funkade sist. Så vi har pratat om den arabiska våren. Och jag tror att de, Det finns två saker som sticker ut för mig. Det ena är vad som hände där, det andra är vad som inte hände här. Det vill säga att där så hade vi aktivister som i olika utsträckning lyckades försöka komma in i och ta över en statsapparat. Det var upp bror snarare en revolution, därför de lyckades inte ta över dem och verkligen ta makten. Egypten är liksom det klassiska exemplet, militären förblev intakt där i bakgrunden. Och Jag tror att den aktivism som fanns då, den finns fortfarande idag. Utmaningen för dem är hur konsoliderar man aktivism till någonting som går att institutionalisera? Och som Isabel var inne på, på vissa ställen så finns redan institutionerna. det är bara det går inte att ta sig in i dem. Det vill säga det är inte problemet att folk inte kan rösta, utan därför de har en politisk elit som är så korrupt, så att det finns liksom inga alternativ att rösta på som vill bryta upp den liksom hegemoni som råder där uppe. Och då blir det snarare aktivism mot den demokratiska strukturen som korrumperats, snarare än aktivism för att skapa demokratiska strukturer. Så där finns det skillnad mellan olika länder. Och det är en enorm utmaning, det gäller ju inte bara där. Och det har lite grann att göra med att lajka något på Facebook, förändrar ingenting i verkligheten. Alltså någonstans så handlar det om att gå tillbaka till konkret aktivism på plats. Men det leder då till nästa utmaning, det som gjorde att de fallerade. Och då kan man säga att det har till viss del att göra med att alla stirrar sig blinda på att här ska det nu vara ett demokratiskt val. Och då har vi på något vis sjösatt någonting som sen kommer mer eller mindre lyckas ro in i den, in i den andra hamnen. Och Om man ska vara helt ärlig, det är inte så demokratier har utvecklats, vare sig här eller någon annanstans. Utan i slutändan så handlar det om att det måste finnas en ekonomisk stabilitet och en social mobilitet för att människor ska känna att det här är ett system som finns till för mig. Och i ingen av de här länderna så fick vi någon ekonomisk utveckling i namnet. Och då kommer vi till min så att säga, sista klagopunkt, och det är inte så mycket mot Robert eller Sverige specifikt, men det är kanske framförallt mot EU. Och det är ju att vi gjorde inte särskilt mycket från vår sida för att hjälpa allt det här andra som krävs för att en röst i ett val ska betyda någonting. Alltså folk kan gå och rösta tills de blir blåa i ansiktet. Det har ingen som helst betydelse om inte det finns ett institutionellt system som leder till faktiska konkreta beslut som förändrar deras vardagsliv. Det gäller lika mycket i Sverige som det gäller i Mellanöstern. Och Problemet för EUs del var å ena sidan att vi tyckte inte om dem som var kandidater, för de var islamister ofta. Och i EU de var man väldigt rädd för att de skulle vinna. Och när, när, när de vann när Morsi vann i Egypten, då var det många i Bryssel som inte bara satte kaffet i, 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 i så att säga, vrångstrupen, utan det var också liksom, okej, okay, hur ska vi överhuvudtaget förhålla oss till den här nya förvisso demokratiska systemet som väldigt vackligt håller på att byggas, men framförallt den här presidenten. Och Det handlar inte då om att de var felfria på något vis, va? men det handlar om att man går igenom barnsjukdomar när man försöker skapa en demokrati och man kan inte få de kandidater man vill ha. Och vi stod inte tydligt på sidan av att det här är ett viktigt institutionellt experiment. Vi sa att det var bra att de röstade, that's fine, Tunisien jättebra. Men vad fanns Marshallplanen mm. som skulle göra det möjligt för alla de där ungdomarna som var arbetslösa i Tunisien? Att få någonting som gjorde att de sen inte blev besvikna på demokratin och tog ut sina besvikelser på demokratin. Och nu sitter vi med en, en förvisso en juristprofessor till president i Tunisien som i princip skriver en författning där han ska bestämma allting. Så det handlar inte om att det i slutändan är vårt ansvar, men det är inte heller så att vi kan liksom klappa lite och säga ni har ett val jättebra, och kom tillbaka om fem år när ni fixat allting. Det, det har aldrig funkat någonstans. Så att vi har inte heller riktigt gjort det vi har kunnat, och därför tror jag att det är väldigt många, som, som både Isabel och, och Cecilia var inne på, som är väldigt besvikna i den regionen och inte har några förhoppningar om att vi ska komma och vara till hjälp. Och vi kommer inte vara till hjälp. Därför att om man ska vara helt krass, i nio fall av tio så är det försvarsanslagen, de kontrakten och säkerhetssystemen som är det som är the bottom line för EU och länder i västvärlden när det kommer till länder i Mellanöstern. Det är inte några oförutsägbara val som kan leda till att alla möjliga konstiga typer blir premiärministrar, utan det handlar om vad är det för typ av stabilitet, oftast i form av hård säkerhet, som vi vill ha där borta så att vi slipper bekymra oss för mycket om det. Jag är orättvis, jag vet, men det är en orättvisa ni får leva med. Tack ska ni ha. Här har ju kommit fram en rad väldigt intressanta frågor tycker jag. Jag vet att några här också vill replikera på varandra här. Vi bara nämna en grupp som inte har berört så mycket och det är faktiskt det som flaggas i Sydsvenskan idag. Det är ju diaspora och aktivism. Hur är kopplingarna här när det gäller transnationell aktivism och kopplingar till diaspora-grupper och migranter från Mellanöstern? Och det är ju högst relevant, inte minst när vi tänker på Europa. Det är ett intressant perspektiv som vi intressant. Intressant att höra era reflektioner kring. Det andra är också det här problemet med arv. Tänker jag på, ni har alla berört alltså det plågsamma med de stora förhoppningarna med den arabiska våren som faktiskt beskrevs huvudsakligen från omvärlden och kanske mindre från regionen i sig. Men det är ju det här plågsamma arvet att vi har prövat det här och konsekvenserna har ju varit förödande när vi ser Yemen, Syrien, Egypten, flera andra platser, Libyen, kollapsande stater. Och det är på samma sätt som med fredsprocessen egentligen. Det är också ett smärtsamt arv. Alltså det hela tilltron till demokratisk utveckling eller en fredlig utveckling i just denna region är ju plågsam alltså. Hur ska man komma förbi detta? Mm. Och eh, sen var det ju intressant det här med legitimitet och politiska institutioner. Jag vill bara eh, nämna ett, tycker jag, viktigt hopp och det är ju faktiskt från den globala studie som görs vid Göteborgs universitet, Videm. Där har de identifierat och varnat för den här tredje vågen av autokratisering som vi ser svepande över globalt och det är vi alla smärtsamt medvetna om och det inkluderar liberaldemokratierna idag. Men utmaningen här är också att vi kan se en motsatt tendens. Vi ser alltså växande antal eh, prodemokratiska proteströrelser i allt fler stater och detta menar jag någonstans att även om det här är under väldigt utsatta förhållanden, väldigt riskabelt, väldigt osäkert så kan det betyda någonting framgent. Och vad vi kanske måste ha med oss här det är ju att demokratisk utveckling inte är linjärt och det tar tid. Europa vet vi ju med vår historia, det har tagit tid. Så det är också med förväntningarna kring detta. Det var bara att slänga ut ytterligare några frön här för en snabb reflektion från gruppen för att sedan öppna upp till frågor i publiken också som jag säkert sitter här och är taggade för att ställa till experterna. Isabel, du ville snabbt men ja, Jag tänker bara det är viktigt att påpekar att Mellanöstern sticker inte ut när det gäller demokratisering. Demokratiseringsteorin är ju jättetydlig med detta att under mobiliseringsfasen då förenas olika grupper i ett gemensamt mål och det är att få bort den som sitter på makten. Och sen under transitionsfasen, när man väl har fått bort det man har en interimregering och framförallt konsolideringsfasen efteråt då börjar man navigera mer utifrån ens hjärtefrågor. De frågor som verkligen man vill ha igenom när det politiska systemet håller på att förändras så ska liksom, man ska börja rösta man ska ska börja ha en regering, fungerande regering. Och så. Så att det tycker jag kan vara viktigt att bara poängtera att Mellanöstern är inget undantag där. För väldigt ofta så är det ju det här att detta ska vara det undantaget i världen. Men det är liksom ett väldigt typiskt och därför kan man bli ännu mer förvånad över apropå det som Roosbe var inne på att, att det internationella samfundet inte förstår vikten av att under de här väldigt sköra perioderna i, i vissa av de här staterna, att inte förmå att bedriva en annan politik som till exempel skulle innebära då att man kan få eh, eh, hjälp med att, att eh, ekonomin på olika sätt och så vidare. Så att, och istället så är man väldigt mycket, noga med att driva vissa människorättsfrågor och så vidare, vilket jag har full förståelse för. Men det är framförallt de här ekonomiska, liksom mat, bröd, det här vardagliga, liksom, det är det man behöver hjälp med för att inte hamna i det som vi ser nu. Liksom. så Jag tycker det är förvånande. Diaspora, det vet ju du. Jag kommer gärna tillbaka om två år, där, för jag har ett helt nytt forskningsprojekt som handlar om diaspora och deras försök till påverkan på Israel, Palestina och Turkiet, så det pratar jag gärna om då. Men jag ska börja det nu om några månader. Robert? bespetsar till det eh, lite grann, men i, grund, eh, i grunden håller jag, eh, håller jag med dig med ett eh, tillägg, eh, tycker jag. Att det var inte bara väst som mm. oroades, reagerade när man såg islamisternas maktövertagande i Egypten, exempelvis. Eller såg liknande tendenser möjliga i andra länder. Och En del av förklaringen, tror jag, till att auktoritära ledare har lyckats klamra sig fast eller att återkomma är ju den eh, stora splittring som vi har inom eh, många eh, samhällen där ganska många eh, eh, människor eh, i den breda medelklassen föredrar en, en auktoritär men, och odemokratisk men sekulär ledare framför en islamistisk ledare som förändrar saker i det dagliga livet för, för människor. En viktig faktor som jag inte tycker vi ska glömma bort också är att vi såg i eh, så många eh, länder eh, för tio år sedan eh, drygt Egypten, Tunisien, till och med Jemen eh, kvinnor som en väldigt eh, viktig faktor i de folkliga eh, rörelser som eh, uppstod. Det är en del av eh, besvikelsen och en del av eh, problemet att de kvinnorna eh, idag är så pass eh, osynliga så pass förpassade eh, från, eh, från den politiska eh, verkligheten eh, som man är att Mellanöstern, Nordafrika fortfarande också med mycket god marginal är den eh, region i eh, hela världen där den kvinnliga förvärvsfrekvensen eh, är eh, överlägset eh, lägst. Tack ska du ha. Det jag vill passa på att nämna vi har ju faktiskt en panel här i eftermiddag kvart i två som, där vi fortsätter den här diskussionen kring just en jämställd fred och säkerhet i Mellanöstern. Är det möjligt? Eh, en snabb replik, Cecilia Råsbä. Och, och sen öppnar vi upp för frågor slutligen. Jag tror det var du, Robert, som sa möjlig ny explosion. Eh, och Det är klart att det är väldigt många som är oroade över att nästa revolt kommer att bli mycket blodigare. kommer att handla om hunger och nöd snarare än politiska rättigheter. Men jag vill bara säga att ny explosion känns för mig som något väldigt avlägset. och De här prodemokrati och protesterna som finns de existerar knappt i Mellanöstern. Eh, jag ser varenda dag hur människor är livrädda. Ens för att mm. prata med mig i en grönsaksmarknad och prata om tomatpriserna. De vill inte bli intervjuade om någonting och är skräckslagna. Jag gick in på Vodafone för att fylla på krediten på min mobil. Och då sa att jag, jag vill ha tusen pund på min mobil, och då säger killen bakom disken vill du... Betala tusen pund eller vill du ha tusen pund i kredit? Och, uh, för att Om du vill ha tusen pund i kredit så kommer det kosta dig 1400 pund. Och Då skrattade jag och sa, jaha, så du menar att Sisi äter upp 400 pund? Och han blev vit i ansiktet, <laughs> sänkte rösten och sa, du måste förstå att när du säger så där så är det jag som råkar illa ut, inte du. Det här är ingenting vi skämtar om. Vi har inte några protester. Man kan kanske skapa en Batman-fluga på Facebook, men i stort sett inte mer. En kort sak också om Abraham-avtalen. Eh, som jag är väldigt eh, glad att du är så eh, optimistisk. Ja, när men, jag, jag tror inte att det kommer att leda till demokrati. Nej, Det sa jag inte heller. Eh, nej, men du sa att eh, det här var ju din demokratispaning. <laughs> eh, jag tror att det är väldigt annorlunda i Marocko mm -hmm. med eh, alla som kan åka från Israel och nu besöka Marocko på ett annat sätt. Men jag var i Dubai när, eh, under Hanukkah, när israeliska turister kunde åka dit mm. och vara överlyckliga över att de kunde resa till ett arabland och öppet fira hanukka i ett arabland. Och så sa de att ja, ja, jag har aldrig vågat åka till Egypten. Jag har varit i Jordanien och där kändes det inte riktigt bra. Men här känner jag mig så välkommen! Men de hade ju aldrig träffat några emiratier, utan indiska och pakistanska och iranska eh, gästarbetare på marknaden och på hotellen och så. Och det var de som gjorde att de kände sig välkomna. Sen intervjuade jag en statsvetare, en äkta emiratier som var eld och lågor över detta avtal och tyckte att det var fantastiskt att Dubai nu var en del av liksom, världen och att man kunde resa till Israel och turism och så. Så sa jag, när, när ska du åka till Tel Aviv? Och då svarar han, jag? Nej, jag åker inte dit. De har ju stulit palestiniernas land. Mm. En statsvetare som företräder eh, regimen. Eh, och tack, Rouzbeh, för det du sa om västvärlden och eh, hur vi har hanterat saker. Jag menar, det, det vanligaste man får höra i Mellanöstern är att ja, men ni är ju nöjda med stabilitet, så kallad stabilitet Bara... Eh, våra ledare ser till att ingen eh, sätter sig i en båt och försöker åka över Medelhavet. Mycket snabbt, bara snabbt. något som Robert och eh, andra var inne på. Absolut. Alltså, poängen är ju så här att motreaktionen kontra revolutionen var ju till viss del eh, saudifinansierad. Och Det är därför att autokratierna såklart gör det de kan för att upprätthålla den ordning som de är nöjda med. Men kruxet är just då att USA och andra som annars gärna vill flagga för demokrati, de sätter inte hårt mot hårt när Saudiarabien gick in och gav Sisi hur mycket miljarder som helst i kredit etc. Så att I slutändan så blir det en fråga om vem är villig att faktiskt sätta ner foten och satsa sina pengar på den häst de hävdar att de ständigt vill se vinna. Eh, och Då kan man säga att de är bättre på det. Och Det tror jag också har bidragit till att Saudiarabien känner sig mycket mycket mer regionalt autonom. Alltså de är mycket kaxigare i sin utrikespolitik och det är delvis därför de har sett att den typ av utrikespolitisk investering de gör i sin region har de lyckats få vinst på trots USA, eller därför att USA inte helt enkelt bryts sig om att lägga sig i tillräckligt mycket. Så det tror jag liksom, det är absolut. Och sen en sak till, om vi en sista känga. Medelklassen, denna ständigt omhuldade medelklass. Medelklassen är lika benägen att rösta på fascister som på vilken annan grupp som helst, och det gäller inte bara i Mellanöstern. och Det såg vi i Egypten, och vi såg det i Chile också en gång i tiden. Okej, okay, vi har eh, tio minuter kvar för <skratt> frågor <skratt> och jag tänkte så här att vi eh, fångar upp och, och sätter igång med tre frågor. Jag ser redan några händer i luften här. Eh, jag har redan tre här, ja. Så tar vi dem och så ser vi vilka som plockar upp tråden här. Varsågod. <laughs> uh, ni får, ja exakt. Uh, jo, jag heter Karl, sysslar med Miljöpolitik, eh, och eh, någonting som jag tänker mycket på i den här regionen och som jag tycker är intressant med regionen är just alltså, olja och gas. Hur viktigt det är för att finansiera liksom, autokratier. Eh, hur ser ni på liksom, vikten av den gröna omställningen för den här frågan? Egentligen? Och, eh, ja, eh, ser ni en förhoppning i det eller är det snarare liksom, realpolitiskt om, om Europa och USA Gör en grön, grön omställning så är det bara för regimen att eh, exportera till Kina eller ett växande Afrika och bibehålla sin makt. Eller hur ser ni på den gröna omställningen på demokrati? Högst relevant fråga och intressant. Där händer ju en del. Nu ska vi se, det var någon annan här. Varsågod. Hej! Hanna Vällan heter jag, jobbar på Folk och Försvar. Jag hade en fråga ni nämnde, förändring måste komma inifrån men internationell stöttning och att man känner besvikelse över kanske brist på politiskt stöd, tydlighet men kanske också ekonomiskt stöd. Så när många länder vänder sig inåt, internationellt bistånd skärs ner vad tänker ni på några års sikt, vad finns det för spaningar kring en annan typ av trend om det sker andra händelser runt om i världen som möjligtvis kan ändra den här trenden när fler länder, Sverige och andra länder, vänder sig mer inåt och kanske inte har det här politiska eller ekonomiska stödet till vissa länder i Mellanöstern. Tack. Tack. Och sen hade jag ytterligare en fråga där, ja? Tack så mycket. Fredrik Kunglighet och jag. Jag skulle vilja fortsätta på det här spåret med Tunisien som Rosberg helt, helt riktigt nämnde och som även Cecilia nämnde. Tunisien var ju länge, om inte ett lyckat fall så det minst misslyckade fallet och är ju också ett land som får säga vars demokratiska utveckling har övergivits av väst. Det vi såg under Kaisa förra sommaren väckte ju praktiskt taget inga reaktioner från EU eller från omvärlden. Och den auktoritära utvecklingen kommer ju nu möjligtvis att kodifieras i, ett, i en folkomröstning om en ny konstruktion i slutet av månaden. Dock finns ett mycket stort missnöje. Det senaste var att eh, ordföranden i den kommission som har skrivit det här har gått ut och kritiserat de ändringar som presidenten har gjort och menar att det här leder till diktatur. Tunisien är inte helt avgjort än, skulle jag säga, hur det går. Men Kaisai har ju uppmanat en agenda för att ta makten och vrida utvecklingen tillbaka. Och ur det perspektivet har jag två frågor. Det ena är kanske mest till Robert. Vad, vilken beredskap finns inom EU för att faktiskt kunna sätta ner foten här om Kaisai driver igenom folkomröstningen och därigenom går över ytterligare ett antal röda linjer vad gäller demokratiutvecklingen? Och det andra är att om Kai Said här, som alltså både har ett socioekonomiskt missnöje av gigantisk art att, att tampas med och möjligtvis en misslyckad folkomröstning, om det skulle leda till hans fall, tror ni att det då kan leda till en utveckling liknande den vi såg 2010-2011 av en inspiration för andra länder i, i regionen? Med det vill jag också avsluta. Jag ansvarade för uppbyggnaden av svenska stöd till Tunisien 2011, eller efter revolutionen 2011. Och då träffade jag, som en av de första möten, när jag kom till Tunis efter revolutionen, då dåvarande UNDP-chefen som sa att här i Tunisien har vi alla möjligheter att, att lyckas med demokratiseringen i Mellanöstern, Nordafrika. Men om vi misslyckas här, då kommer demokrati inte att synas i ja, den arabvärlden Arab under våra, vår generation, under vår livstid. Tunisien är fortfarande, tror jag, en springande punkt i den politiska utvecklingen. Tack ska ni ha. Uh, vi lämnar över till panelen. Här var ju allt från grön omställning till internationellt engagemang och Tunisien. Så det kritiska fallet, vem vill plocka en kanske av frågorna? Jag kan och grön omställning. Och mm. grön omställning ja. mm. Ska du? börja? Ja. ja. Um, jo, men så här, det är både och. Det vill säga att de länderna som lever på gas och oljeexport, de är också medvetna ständigt om att de måste bli mindre beroende av de inkomstkällorna. Så att de är medvetna om att de behöver göra det för sin egen skull. Men det är klart, så länge som världen ser ut som den gör och efterfrågan är som den är, så, så vet de att de också har en säker inkomstkälla vilket gör dem ännu mindre benägna att bry sig om vad medborgarna tycker, som ofta står är och inte medborgare, om man ska vara helt korrekt. Så att jag tror att i det avseendet så kommer inte den gröna omställningen innebära en jättestor förändring för dem. Eh, om inte annat så därför att den gröna omställningen kanske sker här, men den har inte skett i Kina och Indien, som är de riktigt stora konsumenterna av de här varorna från Mellanöstern. Eh, så det tror jag är svaret. Rabat. Mm. Tunisien är eh, Oerhört viktigt, av precis de skäl som du eh, nämner. Och därför är det mycket viktigt att vi, både från svensk och europeisk eh, sida, är oerhört eh, tydliga med de krav eh, som vi eh, ställer eh, på, den, eh, på den tunisiska ledningen om en återgång eh, till ett demokratiskt system. Det är eh, oerhört viktigt, även när det inte är en islamist som det är i det här fallet. Det är viktigt för vår trovärdighet. Det är viktigt för eh, Tunisien och, som du säger, också viktigt för att eh, inge ett hopp eh, till eh, resten av eh, regionen. Därför att man ju faktiskt eh, lyckades på ett... Eh, på ett bättre eh, sätt eh, än i andra länder. Att balansera olika krafter eh, i, eh, i samhället eh, på ett sätt som åtminstone politiskt eh, fungerade men som tyvärr eh, inte gav den ekonomiska eh, utdelning som eh, människor i Tunisien förväntade sig. Isabelle, Ja, internationellt stöd. Eh... Jag tror att med tanke på eh, Ukraina, kriget eh, och den nya världsordning som vi kanske kommer att få se här framöver eh, så tror jag att eh, det kommer och eh, jag tror du var inne på det att det kommer inte vara en prioriterad region eh, eventuellt på väldigt länge och det, det stora faran med det eller det stora det, det som är intressant att se där, då, som vi redan ser, det är ju att den här regionen är ju medveten om det. Är där i Mellanöstern är ju medvetna om detta. Medan andra stater är väldigt snabba ute och fördömer Ryssland och så vidare, så de tittar ju... Jag tänker på Kina redan. Alltså de tittar åt andra håll och vi vet att med den Belt and Road Initiative, till exempel det kinesiska jätteprojektet nu som de har rullat ut och, och över världen, så, så tror jag att med stor sannolikhet så kommer vi att se en mycket större och starkare kinesisk närvaro i Mellanöstern framöver. Och beroende på kriget med Ukraina går då, så, så kommer ju också Ryssland att vara, vara kvar där medan Europa och väst eventuellt då kommer att spela en allt mindre roll. Tack. Slutligen, Cecilia. Samma fråga eh, och inga reaktioner. Att det händer saker som vi inte reagerar på. Och jag tycker att det, det hemska med det, är om man tänker på längre sikt vad innebär det för vår egen humanitet att vi inte reagerar på statskupper, på övergrepp på att människor fängslas, utan mer eller mindre bestämmer oss för att sitta med armarna i kors och säga de får väl slå ihjäl varandra då. Mm. Eh, för att det här är ingenting som vi har kraft och tid att ägna oss åt. Och Om jag ska vara lite självkritisk, så, eller lite mycket självkritisk, så... Eh, häromdagen så fick jag en fråga eh, som gick ut på ja, ja, vi förstår ju att den svenska regeringen inte kan kritisera Turkiet i det här läget nu när vi ska med i Nato. Men varför gör inte ni journalister det längre? Varför har ni slutat rapportera om övergrepp mot mänskliga rättigheter i, Tunisien, äh, i, i Turkiet? Eh, och det är ju lite likadant i, eh, i Egypten, i andra länder. där man som journalist inbillar sig att ja, men, det finns inget intresse för det här längre. Vi vet att det är eländigt i Egypten. Varför, eh, som mina redaktörer ibland säger, men det här är ju inget nytt. Är det ytterligare ännu nu som har gripits och fängslats? Eh, det, vi orkar inte riktigt. Och vad det betyder för oss eh, i västvärlden, för hela vår ja, humanitet, tror jag är väldigt allvarligt när man slutar att reagera. Eller när, ja, ja, jag reagerade väldigt starkt när eh, vår statsminister Magdalena Andersson fick en fråga om YPG, alltså den, eh, milis, den kurdiska milis i nordöstra Syrien som Turkiet vill terrorstämpla. Det har naturligtvis inte Sverige gjort. Men hon fick en fråga om Är de eh, frihetskämpar eftersom de har bekämpat IS och då svarar hon Ja, de har ju kämpat för att tränga tillbaka IS på ett sätt som jag tror att många i världssamfundet menar är bra. Tycker inte du det, undrar man ju då. Jag tror att det är jätteallvarligt, denna brist på reaktion på autokrata, autokrater på odemokratiska eh, stater och ledare i Mellanöstern. Mm. Tack Cecilia och jag skulle vilja säga det att det är en uppmaning till oss alla att reflektera, reflektera över denna viktiga fråga. Sen är det ju så att, att det här att inte Mellanöstern är en prioriterad region och kommer inte vara så kanske framgent, vi reagerar inte. Detta är vårt närområde trots allt, alltså det är vårt grannområde. Så med eller utan vi vill det så kommer det påverka Europa. Det har gjort det och det kommer fortsätta göra det. Så det går inte heller att sticka huvudet i sanden och ignorera det som faktiskt sker i Mellanöstern. Och det kan ju vara en förhoppning till engagemang det också, för det säger någonting om oss själva. Så där finns kanske ett litet frö framåt eh, i framtiden. Stort tack till denna fantastiska panel och till er som deltog i detta i samtal.